Multiplicera med 10, 100 000 Ja. Eh, vi är 10-systemet så det, det kan man förstå att det är 100 000 1000. Vilket jag ska tänka. Vi ska titta på exempel direkt här. 10 multiplicera med 2,75 blev 27,5 automatiskt sådär. Det kan man göra. Det kan jag. Jag har räknat så. Eh, men vi ska förstå. Varifrån kommer eh, vad som händer med, med kammartecken? Eh, 2,75 gånger 10 blev 27,5. Vad hände med kammartecken? Ser ni att den har förflyttat en gång till höger så att det blev efter 7. Innan det blev före 7 så blev det efter 7 istället. Så den här nollan har någonting att göra med kammartecken. Alltså det, det betyder att det blir tio gånger större. Om det är hundra gånger större istället så har du två gånger till höger istället. Så då handlar man till efter. Många av eleverna ser att ja, men det finns ingen kammartecken här. Jo, det finns. Om man pratar om kronor så finns, kan man skriva på det här sättet. Alltså no, 275,00. Man pratar om kronor då. Så det finns tecken. Om, fi, om de har inte har sagt någonting, om de inte sagt någonting, det finns inget, till exempel. Det finns inget här. Det måste vara någonstans där efter det sista, efter talet då. Men om det är 1000, det, det är alltså tre gånger, tre, tusen gånger eller tre nollor där. Så flyttar man kommatecken tre gånger också. Som ni ser här nu då, jag ska ta en penna där. flyttar man tre gånger, alltså där kommer ifrån ett, två, tre. men det var ingen där, så där sätter man nolla där, därför för det var ingen. Och Det är ett sätt för oss att berätta om att det finns ingen i den platsen. Då skriver man noll. Så tio flyttar man. En gång till höger, 100, flyttar man kammartecken, förlåt, jag menade kammartecken, två gånger, till höger om det är 100,000, tre gånger.